Jag gjorde en hel del så förra ni gick episoden. Senast då gjorde vi typ advancement och hela den där mindguesser-saken. Och fortfarande ingen har fått alla advancements. Jag förväntar mig inte att någon har skaffat alla än för att det tar tid. Och just då, Adam har börjat bygga hus. Jag börjar få en ny granne här. Det är ju jättetrevligt. Jag är lite ensamt här uppe på bergen typ känns det som. Men det är nice. En sak jag har gjort här är att jag har gjort lite saker sen sist. Alltså jag har gjort en hel del, alltså lite och lite, men jag har gjort det ganska mycket sen senast. Inom shulkerserna så har jag något så otroligt. Så jag har börjat mine lite efter diamanter, för jag tänker att det kan vara bra att mine lite mer. Och vet jag så. Så jag har massa night vision, jag har raketer som är flight duration 3, så jag kan flyga långa distanser i grottor i världen för att hitta nya grottor och diamantställen. Och jag har lite diamanter här, en halv stack och 25. Men det här är andra lådan. Det här är min första låda. Så jag har minat hittills en shulker av diamond ores. Ni vet alla youtubers som ser att de gjort lite mining of camera. Så har de massa diamond. Då tänker jag att allt det här ska vi mina idag. För jag är nyfiken hur mycket diamond blocks det kommer bli. Och hur mycket rikare jag kommer bli. För jag har just nu allt det här som diamanter. Och jag vet inte hur mycket jag kommer få ut av den här. Men det är en hel del. Och sen har jag de här två shulkerna också. Och ena här så har vi TNT och fire resistance. Och vad gör man med TNT och fire resistance? Jo, du mine efter ancient debris. Så jag har nästan tre stackar ancient debris. Vilket vi ska också smälta ner och göra till netherite ingots. Så vi kan väl först ta allt det här och lägga in i vår smälter här. Så där, jag smälter vi allt det till netherite scrap. Jag tänker så här, här har vi min ö. Jag har plattat till allting. Jag tänker att här ska vi bygga massa diamond saker, för jag har en shulker av diamond. Så tänker jag att vi ska ta det här och placera ut på något sätt här på ön där vi kan säkert nugga sönder det. Jag menar, vi hade väl kunnat fylla en shank med diamonds så högt upp vi kan. Jag tycker vi gör det. Vi fyller en 16 gånger 16 yta med så mycket diamonds vi bara kan. Och tada! Det kan väl inte se ut så, det ser jättemycket, men det här är en hel shank. 16 gånger 16. 7 block upp. Okej, härifrån ser det ut som det är ganska mycket faktiskt. Så det här är 1700 ungefär diamanter i års. Så tänk er, skriv i kommentarerna hur mycket diamanter jag kommer få av det här efter fortune. Så efter jag liksom använt rikedom och fått ännu mer än vad som är här. För jag tänker att vi ska gå ner allt det här och se hur mycket diamonds jag har. Och så där har vi huggit ut hela shanken. Den är borta nu. Och 6 stackar diamanter. Åh, en hel dubbel kista. Där är mycket. Det där är svin mycket. Det här totalt är 3847 diamanter. Nästan 4000 diamanter från en shulker. Gissade ni rätt? Får se. Och skriv inte ena siffran nu, för ni vet ni redan svaret. Om vi gör allt att i diamantblock så har vi, vad är det där? 6 stackar, 43 och 4. Jag minade mer diamanter än vad jag har. Okej, sure. Alltså textet har jag de här, men använder inte dem, för jag har det här som typ så här sparningskonto. Jag spenderar alla de här diamanterna liksom. Så jag räknar inte som att jag har dem. Och jag minar nyss mer än vad jag har. Oh my god. Alltså ser ni hur mycket diamanter det här är? Det här är 7241 diamanter jag har just nu. Och plus typ 1000 till eller någonting med dem. Då har vi en plånbok större än vad jag någonsin typ behöver. Så just det, Emil har byggt ett nytt kasino där nere. Och det har ju funnits ett annat kasino som är där av vakten. Men Emil har gjort ett eget som är lite så här hemligt under mark här nere. Det är inte öppet hela tiden, så jag vet inte om det är öppet nu. Hallå? Hallå? Är det öppet? Det är stängt. Eller så det är ju öppet här. Ja, men det är stängt, men det är öppet. Eller ja, nej, det är stängt. Det är stängt. Jag kan inte komma in och spendera mina pengar. Alltså, nej, alltså det är under renovering här, Olof. Aha. Det är under renovering. Okej, då. Missar ute på en kund. Ja. Okej, jag måste spendera alla mina nya diamanter, right? Så, vi tar en annan väg in. Så om vi går in i klaken av Valeria, då finns det ju en entré bak. Jag använde en gång förr, men grejen är, det är stängt här. Man kan inte gå in här vid kasinot via där. Redan. Men det finns en till väg i klakorna här. Stiger ner här. Är vi bakom hans kopplingar här? Och smyger vi runt här?
kan vi gå in ut ur den andra tavlan? Fin dag, Emil! Fin dag att spendera pengar på kasinot! Olof, hur kom du in här? Ja, men, jag har mina vägar in hit liksom. Okej, okay, ja. Säg inte att du kommer bara kasta ut mig ifrån nu, right? Alltså det kommer nog bli så, tyvärr Olof. Det är stängt här, vet du. Stäng, är du säker? Ja. Ja, en annan dag kanske. Det här var en entré. Jag har fem till. Om vi går här, här i hans lilla gameshow, så finns en liten väg här. Hallå? Hej! Hallå! Vadå? Vänta, va? I lampan, Olof? Hur då? Vänta, va? Jag måste investigera. I lampan? Vänta, va? Jag har mina vägar in, som de säger. Hur många vägar in har du egentligen? Okej, vet du vad? Jag kommer blockera den här vägen. Jag blockerar den här nu. Okej. Ja, du har inga vägar in nu. Good luck, säger jag bara. Ja, vi får se about that alltså. Okej, nästa. Bakom skylten så finns det en tunnel. Kan vi simma ner här? Dörren. Nej. Jag är tillbaka. Du ramlade ner från tåg. Va? Vänta, va? Jag såg inte ens var du kom ifrån, Olof. Men okej, okay, jag har en idé. Okej, lycka till. Good luck with that one. Okej. Ska vi köpa samma entré igen? Han blockerar inte entrén. Dörren. Nej, alltså va? Okej, lycka till nu då, va? Lycka till nu, då. Alltså det här stället är vattentät. Det finns inte vattentät. Ja, aldrig i livet att du kommer in här. Jag måste inte kolla åt andra hållet nu, okej? Hej! Alltså, va? Hur många sådana här ställen finns det egentligen? Det är vattentät, va? Va? Vattentät. Okej. Nu är det vattentät, Olof. Min vän. Är du säker? Nu. 110% säkerhet. Jag hoppas inte du går bort till ditt blomstånd nu och väntar där. Nu finns en hemlig gång i vattnet här. De kryper här. De går här. Ja, hej! Vad? Alltså, det här är helt sjukt. Okej, nu är det 110,000% vattentätt. 110? Ja, 110% vattentätt. Ja, säker. Jag hoppas inte du går bort och kollar på den andra tavlan där borta. Vänta, igenom tavlan? Du går inte gå in där ens ju. Eller? Olof, vad har du gjort med min tavla? Den kan inte vara enkelriktad. Oh my god alltså. Du har ju bytt gångar här under ju. Åh, genom klaken. Okej, okay, alltså du fick mig. Det var inte vattentätt. Det var inte det. Alltså, jag har en till. Vill du se den? Okej, okay, vänta. Jag ska bara gå runt här nu och så ska du komma från det här stället. Och så ska jag försöka hitta vart du kommer ifrån. Alltså, det kommer ganska uppenbart vart du kommer ifrån. Sista nu är TNT. Oh my god, okay, jag tror det här. Dörren. Okej, okay, Emil. Aha, vart tror du kommer komma utifrån? Alltså, jag misstänker väggen. Ja. Typ väggen. Men okej, okay, jag ställer mig. Den här väggen. What the f... Oh my god, okej, det där var en cool entré. Men vad fan, du sprängde mitt kasino, Olof. Jag vet inte vad du snackar om. Oh, tog ju syne precis. Ja. Okej, men det där var sista råtthål in här, eller? Ingen nej, kommentar? Säg inte att ta till! Nej, okej, jag har ingen till. Jag har faktiskt ingen mer än dem. Jag blev förändrad på riktigt, alltså. Ja, men nu när jag liknar här så vill du köra en liten coinflip. Den är ny, väl? Den är sproilans ny. Den är min senaste i maskineriet. Okej, vad skulle du vilja betta i coinflippet då? 10 diamantblock. Vet du vad? Jag är på den. Oh, okej. Okay. Jag är down för den. Ja, jag lägger 10 på röd. Åh, du lägger på... Vänta. Du är färgen blå, men du lägger på rött. Och jag är färgen röd och ska lägga på färgen blå. Jag tänkte inte ens på det. Okej, okay, men vi kör. Okay. Jag är då blå och du röd.
kommer jag blå. Yes! Oh my god! Yes! 10 diamantblock! Vet du vad? Jag dubblar. Är du med? 20. Okej, jag är på. Jag är på. Jag lägger på blå den här gången. Okej, och då lägger jag på röd. Vet du vad? Du får äran att trycka på knappen den här gången. Nej, men alltså det här kan du inte köra på mig. Yes! Oh my god! Vad sjukt alltså! Du har tur! Jag förlorade 30 diamantblock. Oh my god! Oh my god! Ja, det där smakar bra i min ficka här alltså. Jag behövde verkligen dem. Verkligen dem där. Mm-hmm. Jag behövde dem. Oh my god. Oh, ja. Ja. Jag får nog börja jobba på lite mer maskiner så jag kan dra in stålar. Du får också nog arbeta på din säkerhet. Det kan också behövas faktiskt. Uppenbarligen. Ja, du får ha bra lycka till med kasinot och ha sånt. Bra. Ja, nu stänger jag här, okej? Okay? Det är bra. Nu är stängt. Mm, okej, okay. Men jag kommer inte komma in igen, jag lovar. Bra. Jag säger inte nej till typ så här 30 mer diamanter. Gambla inte verkligheten. Men jag tänker att vi kan lika gärna ta en del av de här diamanterna. Och typ shoppa i varenda butik som finns typ. Så typ här har vi en fjäder- och kycklingbutik som Bex har. Så vi kan ju köpa en stack av varje här. Vi kan köpa en stack morötter. Jag behöver inte riktigt mer, men visst. Vi har kartläggen AB. Och jag hade säkert behövt en klocka i mitt hem. Jag har glömt som att läsa analoga klockor. Vi har den här butik som är halvtrasig. En elytra. Alltså, jag kan behöva en till elytra. En lampa. Ja, vi är bra att ha lite lampor också. Köpa en av varje lika gärna. En katt har jag redan. Men vi kan köpa en... Vi kan köpa en kattboss. Vi kan köpa en kattborste för 3 diamanter. Vi kan köpa en efficiency 5 för 2 diamanter. Why not? I allt och inget här kan vi ju köpa en enderchest för 3. För det behöver jag. Och just det, jag som säljer dem. Här har vi ju en butik som Adam har. Där man kan smälta saker och köpa gunpowder och järn. Så här kan vi köpa en... Några snackar järn. Klar, alltså det smakar ju fint. Vi har ju vaktens kasino här. Alltså det är inte en riktig butik, men jag menar... Om jag vinner... Ja, vad? Va? Jag vann! Va? Okej! Okay. Och där fick du mitt i en inspelning. Va? Först har jag en kyrka diamanter. Sen vinner jag 30 diamanter. Sen vinner jag 1400 diamanter igen. Jag bara, jag fick inte mer. Och jag var 4 diamanter in. Gävla inte, snälla. Det är jättedumt. Det här är bara diamanter i ett spel, okej? Okay? Senaste vinnaren var max med 1960 diamanter. Men jag kan ändra den här till Olof. Med 1489 diamanter. Så min haul blev allt det här. Jag vet inte mycket diamant jag spenderade. Typ 13 block, 14, 5, 20 block av diamanter någonting. Ja, det här var en sjuk episod. Vi tjänade totalt typ så här 5500 diamanter. Ungefär från både Emils lotteri, mina egna diamanter och från Vaktens lotteri. Jag har rånat alla idag, inklusive mig själv. Och som sagt, spela inte på kasino verkligheten, snälla.